kraftverk. Jag är en bror dig också. Någon som ser. Jag vet. Det här är bara för att du ska se. Det här är i alla fall bra. För här kan man se att det var fint. Så flyga till. Men då kan inte era barn. Då kan inte era barn åka ut till Arlanda för att kunna åka till Spanien och lära sig spanska. Det går inte, Kenya. Nu ska jag... Och det är jävligt bra smidigt att gå ner för. Titta så fint. Och så ska de skriva saker. Deras nummer och sånt. Nu är det bara ringa till dem. Det står Edda, jag älskar dig. Hemlig beundrare. Jag vet vem det är. Hon heter Orvar Andreasson. Han är död i alla fall. Hej då. Ha det bra.